Hola, buenos dias och välkomna till onlinevisningen av den här fina lägenheten med takterrass. Alldeles ovanför La Fenia på vägen upp mot Via Martin och Los Dolces. 2 sovrum och 2 badrum har lägenheten. Trappan upp till takterrassen ser ni, den har vi på insidan. Och vi kommer in och möts och köket direkt till vänster som ligger öppet mot vardagsrummet. Från vardagsrummet ser ni har vi utgång till balkongen som är i västläge där vi får kvällssol. Och här har vi då köket som är komplett med vitvaror. Bra stort kök med mycket arbetsplats. Innan vi går upp på balkongen tänkte jag visa badrum och sovrum. Här har vi då badrum nummer 1. Med dusch. Och här har vi även varmvattenberedaren och tvättmaskinen. Rejäla pjäser. Så i gästsovrummet. Och här har vi 3 bäddplatser. Och inbyggd garderob. AC har vi då centraliserad i alla rum. Och härifrån ser ni vilken fin utsikt vi har. Ja, tittar jag ut så är det lite livsglimt. Kolla där borta. Kan man se. Man har utsikt över dalen här. Här kommer aldrig byggas någonting. För här kommer då regnvattnet ner. Åker ner mot havet den vägen. Så här får man inte bygga. Här har vi gemensam pool, gym och spa. Som ni kommer få se alldeles strax. Här har vi sovrum, master bedroom, sovrum nummer 2. Även där med inbyggda garderober. Ni ser AC. Och ett ensuite badrum som tillhör. Med även det med dusch. Så det var sovrummen och bostaden. Jag tänkte vi går upp på balkongen. Som är då i västläge. Så, rättare sagt sydväst. Vi har ju sydläge, söderläge rakt ditåt. Men den solen går upp där så vi kommer ha, ja, ni ser solen börjar titta fram nu här borta. Klockan är nu 11:30 och solen är där uppe. Så den kommer ju komma ner och gå ner där borta. Oj, ursäkta. Stor rymlig balkong. Ska vi se, stega lite snabbt. Så den är på 2,5 gånger 7, alltså är den alltså någonstans mellan 16 till 18 kvadrat. Rymlig balkong, ni ser man får enkel plats att äta 6 till 8 pers här. Bordet här är utfällbart. Så man kan sitta som ni ser. 8 pers ganska enkelt. Och man får då, nu ser ni, här börjar jag få lite sol på mig nu. Kommer fram. Men det är inte bara balkongen, det har även en takterrass. Jag tänkte vi går och kika på den också. Skönt att man har trappan på insidan faktiskt. Det är lite sällsynt. Eller ovanligt rättare sagt. Och här har vi en stor fin takterrass med pergola som ni ser. Några utemöbler. En ordentlig grill med en pajaform. En dusch. Ja, här är inte så tokigt. Här ser ni. Vi har sol nu och på takterrassen har vi sol hela dagen. För som vi sa, solen går ner där borta och då ser ni att ni får den härliga kvällssolen här på takterrassen. Så här uppe, det är här man kommer hänga som mest. Man
Och lite grillparty och så. Här har ni utsikten, man ser över dalen. Ska se. Det här är mer realistisk utsikt vad jag har just nu. Den andra var en vid vinkel. Och här har ni utsikten, man ser havet. Havsglimt. Med Green Hills framför. Och där uppe över då Via Martin, Verdemar. Och så till vänster har vi Los Dolces här borta. I närheten har vi även Delprix om vi har gångavstånd till mataffär. Det är bara här bredvid. 100 meter bort en mataffär. Sen har vi ett litet center där som ni ser, lite restauranger och barer. Vi käka frukost eller äta någonting gott och till middag och lunch. Och till Lafenia Boulevard som ligger alldeles i närheten. Om vi åker bil ner för backen, om vi tar den vägen ner, då är vi nere på Lafenia Boulevard på 5 minuter ungefär. Och sen så tar det, skulle jag säga, 7 till stranden. Beroende på trafik. Man kan ta sig ner på 5 minuter också, men vi säger 7 för säkerhets skull. Väldigt stor takterrass. Jag ska stega den lite snabbt. Sex meter gånger 6 gånger 7 är den på. Så ni har en stor takterrass här. Lättskött med pergola och utedörrs. Och vill ni ha mer information om den här bostaden eller boka in en visning på plats eller på distans, så är det bara att ni hör av er genom att trycka på knappen nedan anmäl intresse. Så kommer jag kontakta er så fort jag kan för att kunna hjälpa på bäst sätt. Jag får önska en fortsatt bra dag, så hörs vi. Ha det bra!